Den här vägen. Ja, okej. Okay. Men varför gäller det att komma iväg? Det var en direkt hit. Den här gången hade vi tur. Den ryska missilen som släpptes av den här drönaren vi hörde, den slog in rätt in i våran bil i bakluckan. Och som tur var så befanns ingen i bilen, men Alexander här stod precis i närheten och ja, han klarade sig också. Han fick en skråma då på armen. Det här var väldigt nära ögat. Och det är så här det ser ut i Ukraina för miljoner människor just nu. Ständig livsfara.